Skåningerne er blevet adskilt fra deres naturlige område gennem en jernridå, som er gået ned gennem Øresund, som de ikke selv har ønsket, som de har gjort modstand mod, og som adskilte dem fra deres naturlige samhørighed. Det var så det, man kunne gøre med krigskonger i 1600-tallet. Men i vore dage mener vi jo i FN og alle steder, at folks selvbestemmelsesret skal træde til. Og den selvbestemmelsesret har skåningerne jo aldrig nogensinde fået lov til at udføre. Jeg synes, skåningerne på et eller andet tidspunkt, måske ikke i dag, men måske om 20, 30, 40 år, skulle have lov til at bestemme ved afstemning, om de vil nationalsmæssigt høre til Danmark eller Sverige. Vi ska ge oss ut på en resa tillbaka i tiden till 1600-talets blodiga historia. Och vad ni ska få vara med om det är att vi samtidigt går i fotspåren till några av de värsta krigsförbrytare jag kan känna till. Folkmördare, de som sysslade med etnisk rensning, statsterrorism mot civilbefolkning. Det är allt det ni inte får läsa om i svenska historieböcker, det ska vi prata om idag. Och de två jag talar mest om det är då Gustav II Adolf och Karl den XI, vars brott är fruktansvärda. Det som idag är landskapen Skåne, Blekinge och Halland var fram till för 350 år sedan den östra delen av det danska riket. Det här är ett av världens mest krigshärjade områden. I över 200 år användes landskapen som slagfält och matförråd i kriget mellan svenska anfallare och danska försvarare. Som gränsland mellan krigförande nationer kom det att bli 1600-talets Libanon eller Bosnien. Där granne ställs mot granne och syskon mot föräldrar. Svenska kavallerier och bataljoner sköljde över Skåne som Nordens gräshoppor. Plundrade, brände och slaktade gårdar, boskap, hästar och bönder i ständigt nya krig, vart 20:e eller 30:e år. Det finns ingenting som hjälper längre. Vid den här tiden skulle kriget försörja sig självt. Man tog vad man behövde från de bönder man passerade. Och anade man att fienden skulle komma efter så brände man allt som fanns kvar innan man gick. Och en armé på 1600-talet som normalt bestod av bortåt 10 000 soldater plus hästar och civila behövde enorma mängder proviant. 3 000 liter öl, 8 ton bröd, kött från 40 oxar och 15 ton hästfoder. Varje dag, oavsett om man krigade eller vilade. År 1612 skriver en 17-årig Gustav den andra Adolf hem till sin kusin hertig Johan i Stockholm. Vi låter ers kungliga majestät veta att vi också har varit inne i Skåne och det är till största delen avbränt. Så att 24 kyrksocknar samt staden Vä är ute i aska. Vi har till detta inte ett motstånd haft, vare sig av ryttare eller fotfolk, utan graserat, skövlat, bränt och ihjälslagit alldeles efter egen vilja. Uppifrån där, från Höghult och hit ner, marscherade då Gustav II Adolf på det som jag kallar för en pryovecka. Han var 17 år och var anförare för 3-4 tusen man.
som hade som enda uppgift det var att förstöra så mycket som möjligt av Göinge. Och det lyckades de väldigt bra med. 26 socknar blev plundrade och fullständigt förstörda. Tiotusentals människor blev hemlösa och man visar ingen som helst pardon mot kvinnor och barn och alla som inte hann undan och gömma sig. Vi begav oss vägen åt Markaryd till att föröda, bränna och fördärva vad vi drog fram. Allt gick lyckosamt för oss på hela resan och inte ett motstånd visades av fienden. Staden Vä var fram till Gustav Adolfs härjningar 1612 östra Skånes kulturcentrum och känt för sitt silversmide. Fortfarande står ruiner kvar efter den svenska arméns besök. Och i åkrar och i villaträdgårdar i dagens by med samma namn ligger källare och grundmurar från brända kvarter. I Ravlunda kyrka på Österlen hittades för några år sedan under putsen en text som minner om förödelsen. Anno 1612, den 4 februari, kom det svenske till Göinge härad. Där brände, rövade och ödelade det 26 socknar, förutom kyrkan som det satte i brand. Den 8 februari brände det och den 11 tog man folk och dränkte dem i sjön, förutom dem man slog ihjäl. En Otto Sjögren, som är en fullständigt fantastisk professor när det gäller svensk historia, han skrev så här: vad ett folk än må lida av en sådan mans framfört, får det dock alltid en vinst av att ha gjort hans historia till sin. Den skånska landsbygden hade blivit fruktansvärt utplundrad under ett antal krig. Till exempel Horns krig, som det heter efter Gustav Horn, 1644-45. Då hade svenska armén 10-11 000 man, 1,5 år på sig att i princip utan något egentligt motstånd bränna sönder Skåne. Och det gjorde man väldigt effektivt. Generalen Gustav Horn skriver i sin rapport till Axel Oxenstierna i Stockholm den 22 oktober 1644. Den 14 denna månad har generalmajor Wachtmeister haft en skarp exekution mot en samling bönder vid Hallesta by. Här vore omkring 300 man församlade och eftersom de inte ville komma fram ur husen blev allesammans innebrända och omkomna i sin hårdnackighet. Det handlar om att förstöra det folket producerar. Det handlar framförallt om att bränna upp åkrarna, förstöra skördarna, göra det svårt för fienden att marschera upp igenom det. Man ser alltså befolkningen som mindre än träningsobjekt. De är fiendens matproducenter och därför så ska man sätta åt dem. Man ska göra kriget kostsamt för motparten. Bönderna är bönder på ett schackbräde. De är sådana som man kan krossa ganska fort inledningsvis. Och det gäller att krossa, ta ut fiendens schackpjäser innan fienden tar ut ens egna. Och så hade man utvecklat krigen mellan Sverige och Danmark under senmedeltiden och 1500-talet. Endast två gamla kärringar och ett barn räddade sig ur elden. Och det där lämnar kvar minnen i en civilbefolkning. Det är nu under Horns krig som svenskhatet blir fast förankrat i Skåne. Plundringarna och ödeläggelsen bildar själva fundamentet för den rörelse av motståndsgrupper som av svensken kommer att kallas för snapphanar. Rövare, alltså snappare, att snappa bort, snappen på tyska. Rånare, rövare, plundrare, snapphanar. De opererar över hela det östdanska området, från Blekinge i öster till Halland i nordväst. Men centrum kommer att ligga i det som idag kallas Snapphanebygden, Göinge härad i norra Skåne.
längs gränsen mot Småland och Sverige. Frågan om vilka som var snapphanar och vilken betydelse de hade har orsakat häftiga debatter i 300 år. Den svenska kungamakten på 1600-talet valde att klassa dem som förbrytare och fredlösa terrorister utan mänskliga rättigheter. Man kan säga att det finns ursprungligen tre stycken olika typer av människor som svenskarna klumpar ihop under benämningen snapphanar. En grupp är vanliga bönder som gör sin plikt, som går man ur huset för att värna bygden, ett vanligt bonduppbåd. De kallar svenskarna för snapphanar. Sen har vi en annan kategori som är ordinarie delar av danska armén. Friskyttekompanier, gränsdragoner, alltså unga män som vill kriga och som är någon sorts hemvärnsfigurer skulle vi kalla dem idag. Och de får lön, får såld av danska staten. De har en befälhavare som är utsedd av kungen. Men de ser ut som vanliga bönder och blir kallade för snapphanar de också. Och sen har vi den tredje kategorin som är den som blir mest omtalad. Och det är de rent kriminella elementen. Tiggare som måste röva och plundra för att överleva. Bilden av snapphanarna, eller friskyttarna som de kallade sig själva, har växlat under seklerna. När den svenska nationalkänslan spirar är de skurkar. Och när provincialismen är på modet blir de martyrer som offrades på den kungliga slaktbänken. Författare som Vilhelm Moberg och historikern Alf Åberg har skildrat dem i böcker. Och i en film från 40-talet spelar Edvard Persson en fridsam bonde som blir snapphane för att rädda sin son. Volan, volan, du skånske man, ej krig och fejd och rycka han. Och bössor är hon för handen. Se knektar och ryttare vinna stor pris med vapen och värja på krigiskt vis hos oss i det skånska landen. Som smålänning har jag ju naturligtvis ett förhållningssätt till snapphanar som man exempelvis inte skulle återfinna i Skåne. Att hossorna hans blir tomma. De är ju banditer helt enkelt. De utövar utpressning, de anfaller bönder och så vidare och så vidare. Man brukar väl ofta titulera dem en form av gerillakrigare eller partisan. Det gör man ju. I modern jargong skulle man säga det. Det är många historiker som är emot det, för det ordet fanns inte på den tiden. Men det är alltså vad vi skulle säga en sorts partisaner och gerillakrigare. De var förmodligen inte särskilt många. Men så fort det blir krig så fylkas det alltså fler omkring det här. Och naturligtvis har man försökt att ge sken av att de slogs för den goda saken, så att säga. Eftersom segraren skriver historien kan det vara svårt att få en verklig bild av vad snapphanarna gjorde, bara med information från svenska arkiv. Protokoll från rättegångar har försvunnit och rapporter är starkt färgade av 1600-talets krigspropaganda. Men här i Riksarkivet i Köpenhamn finns information som talar emot den officiella svenska bilden av snapphanarna, som skurkar som bara rövar för egen vinning. Omkring 1000 snapphanar från Blekinge, Skåne och Halland finns registrerade i brev och antagningslängder. Det finns ett tusentals rapporter inne i Köpenhamn från de här killarna. De var ju inte såna här, vad ska man säga, Robin Hood-typer som var laglösa, som levde vilt i skogen bara, som tog från de rika och gav till de fattiga. Vissa har ju sagt att snapphanarna gav sig på det, båda sidor. Både svenskar och danskar, de ville bara ha pengar och så. Eller att de var fattiga bönder som bara ville klara sig. Men det var alltså åtminstone en del av dem som var registrerade i Köpenhamn i de här rullarna, nej, som Stefan har. De var alltså betalda av staten. Även om de var missnöjda med det de fick, så fick de betalt av danska staten. Och de hade rätt till logi och underhåll under vintern och få sin lön och få sin mat. Mm. Så att de var ju den sorts militär. Det rör sig som ganska gedigna, långa listor, många av de här. Och hela den här packen då innehåller de olika friskyttekategorierna.
kaptenernas mönstringsroller som de har lämnat in. Det var så, man ville bli friskytte så fick man samla ihop, om man själv skulle vara ledare, så fick man samla ihop mellan 20 och 50 mer eller mindre kompisar eller killar man kände som gärna hade erfarenhet av skytte eller till och med varit soldater innan. Så åkte man in till Köpenhamn och gick till då generalstaben. Här har vi då en mönstringsrulle på Eskil Nilsens kompani. Och här har vi ett exempel på att det står deras hemort också. Exempel nummer ett som gemen står då Bent Persen ifrån Gälleby. Och nummer två Olle Jensen från Hoby. Och sen har vi då folk från Görlöv, Kullen, Svinalt. Bönderna i det gamla Östdanmark hade väldigt olika livsvillkor. I södra Skånes slättland regerade den danska adeln från magnifika slott som Marsvinsholm och Trollenäs. Bönderna här var närmast livegna och arbetade på åkrar och gårdar i det som då var Danmarks bördigaste område. Om man istället bodde i norr, i skogsområdena vid svenska gränsen, hade man det ofta ganska fattigt. Men man hade en egen gård. Man styrde sitt liv långt ifrån centralmakten i Köpenhamn. Man var mångsysslare och expert på att överleva i en tid när plundring hörde till vardagen. Det var därför inte så konstigt att det var här, i Göingebygden och längs Hallandsåsen, som motståndet mot den svenska krigsmakten blev som starkast. Skogen var också förutsättningen för gerillakriget med täta snår och skyddade gömställen. Den fungerade bäst på sommaren eftersom den mest bestod av lövträd och framförallt bok. Myter och legender berättar idag om att grottor och skrevor varit tillhåll för snapphanar. Rakt igenom skogen gick vägarna som den svenska militären använde för att transportera mat och materiel till kriget. Från skyddade platser och ensliga gårdar gjorde snapphanarna snabba utfall och försvann därefter in i skogen igen. Vintern 1658 ställdes allt på sin spets. Karl den tionde, som var en krigisk kung av Sverige, hade efter några år i Europa vänt norrut. Danmark hade återförklarat Sverige krig. Med hela sin armé tågade han via Jylland och isen över Stora Bält till Själland och den danska huvudstaden. Köpenhamn lyckades han inte inta, men i freden som förhandlades fram i Roskilde tilldömdes allt land öster om sundet, Sverige. Dokumentet med danske och svenska kungens sigill förvaras på Riksarkivet i Stockholm. Utan att invånarna i Skåne, Halland eller Blekinge hade varit särskilt berörda av det senaste kriget tillhörde de plötsligt det land vars krigsmakt ägnat nästan två sekler åt att plundra dem. Ja, det är inte så länge sedan att en dansk borgmäster hade en skånsk politiker på besök på Rådhuset i København. Og borgmesteren stod hele tiden og sagde til denne skånske politiker, ja, I svensker, og den skånske politiker stod, svarede, øvrigt på formfuldt dansk, svarede hun, ja, vi er skåninger, og det er en meget almindelig situation, om man så må sige, dansk fjernsyn. Skåningerne vil gerne være skåninger, og danskerne kalder dem svenskere.
Och det är självklart för att man inte riktigt känner sin historia i Danmark, eller måske fordi man er lidt generet over den. Det var jo danskerne, der tabte krigen, og så vil man helst glemme den situation der. Det er lidt pinsamt for danskerne, at de forlorer det så stærkt, som de gjorde. Ikke? At fredsavtalet kom at se ud, som det gjorde, var resultatet af en forhandling, der forutom Sverige og Danmark, även de store handelsnationerna England, Frankrike og Holland deltog. De hade stöttat olika sidor i kriget, men hade nu ett starkt gemensamt intresse när freden skulle skrivas. I århundrader har danske kongen opkrävt Sundtold här från byn Helsingør. Alla skibe där seglade genom Öresund skulle lägga till herude vid reden i Helsingør och betala tolv. Och det är man meget utilfredse med i de stora handelsnationer, och där man nu får chansen for at ophæve denne sundtold, så griber man den. Fordi det er jo den magt, der sidder på begge sider af Øresund, der kan opkræve sundtolden. Og det er grunden til, at Frankrig, Nederlandene, England ikke vil støtte Danmark i den her sag. Det gällde att göra Öresund till internationellt vatten. Att Sverige skulle få erövra Själland vore lika illa som att Danmark skulle få behålla Skåne. Att landskapen öster om sundet nu blev svenska berodde till stor del på att de internationella handelshusen skulle kunna göra lönsammare affärer om de slapp betala tull i Öresund. Och det är precis det samma der sker, da Danmark forsøger revanche på 1670-tallet i Fontainebleau. Der er det indlysende, at der er ingen, der vil støtte Danmark i deres krav om at få noget af Skåne tilbage. År 1660, två år efter freden i Roskilde, dör Karl den tionde. Hans son, som ska komma att bli Karl den elfte, är bara 4 år och Sverige styrs av en förmyndarregering. I det gamla Östdanmark börjar nu en process som är till för att göra området svenskt. Genom sundet dras en järnridå och all handel med Danmark förbjuds, vilket blir en katastrof för handelsmännen i Malmö. Dessutom ökar skatterna med 300%. På landsbygden delar myndigheterna ut övergivna gårdar till uppsvenskar som kan tänkas att befolka Skåne. I andra gårdar som fortfarande bebos av skånska bönder placerar man ut arbetslösa ryttare från den svenska armén. Det är ofta legoknäktar från länder söder om Östersjön som på detta sätt får bli delägare i skånska gårdar och i praktiken får den ursprungliga bondefamiljen som tjänare. Fredsavtalen 58 innehåller en meget mærkelig paragraf. Der står nemlig, at skåningene skal beholde skolepolitik, kirkepolitik og retspolitik. Det vil dermed sige, at man i Skåne skal dømme efter dansk lov. Man skal også altså bruge danske præster. Og det er måske det første, der bliver ændret på. Efter at Skåne havde pacificeret, så gælder det at få befolkningen svensk sinnad. Men då är det att sånt är svensk patriotisk. De ska inte gå omkring och känna sig svenskar. För det är ingen svensk som gör heller på den tiden. Men de ska känna sig lojala mot den svenska regimen. De ska inte bli uppbådade i nya friskyttekompanier om det kommer en ny dansk invasion. De ska vara lojala mot den svenska kyrkan och svenska konungen. Och då har man flera olika element för att inpränta i de här skånska bönderna. Det allra viktigaste sättet är att ha kontroll över kyrkan, som är den mest effektiva apparaten som finns för att få ut budskap till vanligt folk via predikningar. Ta kontroll över prästerskapet.
i förlängningen tar kontroll över intelligentsian, alltså de bildade kretsarna. Något av det första svenska kungamakten gör det att grunda Lunds universitet. Som alltså är en ockupationsmaktsuppfinning för att se till att hålla kontroll över Skåne. Den svenska makten vill ha bort så många skåningar som möjligt och dessutom behöver man soldater till stormaktskrigen. Svenska kompanier drar runt bland gårdar och torp och tvångsrekryterar unga män. De kedjas ihop och transporteras till Ystad där de skeppas över till de svenska krigen i Baltikum och Polen. Många får hjälp längs vägen att rymma till skogs. De som reser återvänder sällan. De dör som kanonmat i krigen eller i krigets sjukdomar. Motståndet mot svensken växer både bland adel och bönder. Snapphönrörelsen finns över hela området från Blekinge till Skåne och Halland. Den svenska militären svarar med utrensningar och system av angivare. Upprorsmän och de som är lojala med Danmark klassas som fredlösa snapphanar och döms vid summariska rättegångar. Straffen för snapphaneri var osannolikt grymma. Snapphanar dömdes till att levande spetsas på pålar som ställdes upp längs vägkanten för att alla som passerade skulle se vad som väntade den som satte sig upp mot den svenska krigsmakten. När väl döden kommit som en befriare efter dygn av plågor skulle man straffas en andra gång. Istället för att begrava den döde i vigd jord högg bödlarna upp kroppen i delar som lades på 5 stegel, det vill säga 5 liggande vagnshjul som föda åt kråkorna. Huvudet sattes på en särskild påle. En annan avrättningsmetod som var populär var rådbråkning. Man lät ett tungt vagnshjul krossa en levande fånge utifrån och in. Man började med händer och fötter och slutade med bröstkorgen. I nyhetsbladet Svenska Mercurius från 1678 finns följande notis. Idag blev här vid lägret tvenne snapphanar exekverade. Den första en förrymd knäckt från Smålands regemente som halshögs och sattes på 5 stegel. Den andra, vilken varit en snapphanekorporal, fick tungan utskuren, bägge händerna avhuggna och ett galgmärke i pannan inbränt. Det sätt som svenska armén bestraffar snapphanar på, då ska man tänka att det är alltså alla som man sammanfattande kallar snapphanar. Det är vanliga bönder, det är friskyttar, organiserade soldater, ståtrövare, alla. Det är ett sätt som vi idag tycker är bland de mest bestialiska vi kan möta. Alltså rådbråkning, stegling, ibland historier om hur man spetsar dem på pålar och sen rituellt hänger och halshugger dem. Vi reagerar. Vi hittar inte samma spontana reaktioner och upprördhet på 1600-talet. För det här är en era då dödsstraffet är mer utbrett och vanligare i Sverige än det har varit någon gång tidigare. Samhället gör ont. Livet gör ont. Du har inga skyddsnät, du har inga smärtstillande medel. Du lider och skriker mycket mer varenda år än vad du gör i vår tid. Och det här ser man på straffrätten i det civila samhället och du ser det ännu mycket mer om du tittar på det krigiska. Och det här är dessutom soldater som har varit med och slåts i Tyskland, 30-åriga kriget, i Polen, som alltså är vana vid att slåss och döda, som har brutaliserats av decennier av krig. ...18 år efter freden i Roskilde bryter kriget ut igen. Det skånska kriget, som det kallas, kommer att pågå i drygt 3 år. Det blir det blodigaste i Nordens historia. Den danske kung Christian V bestämmer sig för att tiden är mogen att ta tillbaka sitt östra Danmark.
På senvåren 1676 landstiger en välutrustad dansk armé i Helsingborg. Trupperna intar staden utan större problem och kort därefter även Landskrona. Kung Christian har räknat med att få stöd från sina gamla landsmän och han har räknat rätt. Efter 18 år av hårt svenskt styre ser skåningarna den danske kungen som en befriare och många bönder och snapphanar ansluter sig till den danska armén i nyinrättade friskyttekompanier. Då lovar vi oss svära att som renliga och rättskaffens friskyttar vara vår danske herre och konung trogna och skulda. Och de svenske med all vår makt dämpa och eftersätta. Ja, i kretsen av kamrater som gått er i förväg är ni nu anrollerade som friskyttar i danska kungens armé. Den svenska armén under ledning av Karl den XI i början av kriget i uselt skick och alldeles för liten. Den svenska generalguvernören i Skåne klagar till Stockholm. Besättningarna i Malmö, Landskrona och Helsingborg vore alldeles modfällda och olustiga. Knäktarna går barfota och utan värjor och hava ringa lust att bruka geväret. Så Karl den XI flyr från fronten med sitt manskap österut till Blekinge. I Karlshamn upprättar han läger i väntan på den stora krigskassan som skickats från Stockholm och som ska hjälpa honom att få en armé värd namnet. Krigskassan som består av 50 000 riksdaler i jättelika kopparplåtar transporteras på 250 vagnar genom de småländska skogarna ner mot Karlshamn i Blekinge. Tusen riksdaler motsvarar, det finns många olika sätt att räkna, men minst 60 miljoner kronor. Så att på de här kopparpengarna präglades en daler silvermynt, trots att den var gjord i koppar. Det var bara det att vikten motsvarade 100 gånger silvret. Så att ett 10 dalers mynt på den tiden var större än två bakplåtar, 70 gånger 30 centimeter. Det är rätt mycket det. Och de vägde 19,7 kilo. Det kan ni ju tänka hur det skulle kännas att gå till Konsum och handla mjölk med 19 kilos mynt. Av någon anledning tar karavanen fel väg och hamnar i norra Skåne. Ryktet sprider sig och med stöd av danske kungen samlas ett bondeuppbåd. Den 24 juli 1676 når pengarna Loshult i norra Göinge härad, där bönderna väntar. Och när man var en bit ifrån så klädde postbonden upp sig. Så blåste han en signal, det var tecknen på att de hade ingen extra bevakning. Och då anföll uppbådet med yrkessoldaterna i täten och sköt ner 8-9 stycken av de svenska soldaterna. Resten flydde och kvar låg pengarna. I tunnor, hundratals tunnor. Och det kan ni ju tänka när man började slå hål på de här, det vällde ut pengar. Allt detta skingrades för vinden. Ni kan ju tänka er vilken oerhört folkfest detta var. Snapphanar, bönder och till och med präster från både Småland och Skåne försåg sig med de stora kopparmynten som grävdes ner i hus och trädgårdar. Än idag hittar man dem. Som 1996 i skogen utanför Älmhult. Barnen i byn skulle plantera granplantor för att samla in pengar till fotbollslaget. 8 stycken 2-dalars silvermynt i koppar kom fram i marken. Stämpeln anger året för präglingen till 1675, året före Loshultskuppen. Jag vände ju upp lite där för vi skulle få ner granplantan. Och då såg man ju det att det var ju metallplattor som låg där ju. Och eftersom jag är född i Loshult och har hört det här med Loshultskuppen sedan man var liten så visste man ju vad det var frågan om. Man kände ju historiens vingslag, som man kan säga då, i det ögonblicket. För man tänkte att förra gången någon tog i det här, då hade han kanske väldigt bråttom för att bli av med de här mynten.
Att smålänningar och skåningar, som egentligen var fiender, hjälptes åt att stjäla Karl den XI:s krigskassa var antagligen ett resultat av den så kallade bondefreden. I gränsbygden mellan Sverige och Danmark så hade bönderna varit tvungna att lära sig överlevnadsstrategier. När det blev krig så visste man i förväg vart man skulle bege sig om man inte skulle bli utplundrad, var man skulle gömma boskapen. Och framförallt så utvecklar man en solidaritet med grannarna på andra sidan gränsen. Fick man i Osby höra att nu kommer danske kungen, så får de veta det i nuvarande Älmhult på andra sidan gränsen också. Alltså göm er, kompisar, nu kommer vår kung. För de har allting att förlora på att båda sidor kommer i närheten av dem. För bönderna så spelade det ingen roll om man var dansk eller svensk undersåte. Bara herrefolket var så långt bort som möjligt. Man ville leva i fred. Man ville handla med varann. Man ville gifta sig med varann. Det är ju andra saker som gör att man är tvungen att välja sida. Statsmakten gör sig mer och mer påtaglig i det här samhället. Och försvenskningen drabbar ju inte bara de nyss erövrade landskapen, utan det drabbar ju också Småland. Man försöker helt enkelt skapa en starkare centralmakt vars tentakler når ut i lokalsamhället. På hösten 1676 får Karl den XI ordning på armén och krigslyckan vänder. Det beror delvis på att danske kungen gör sitt första misstag i Kristianstad, som byggts av hans föregångare under den danska tiden. Man har ju tagit Helsingborg, man har tagit Landskrona. Och jag vet så var det inga farliga plundringar, men när man går mot Kristianstad, som då är en fästningsstad, och som man då anfaller den svenska garnisonen och bryter in och tar den här staden, så medborgarna där väntade naturligtvis på danskarna, och antagligen så de allra flesta välkomnade danskarna. Och vad man får då, det är en fullskalig plundring utav danska och tyska soldater. Kristian den V låter alltså soldaterna plundra under ett par timmar de här människorna då, som då har väntat och välkomnat det danska anfallet. Det här får ju troligtvis till följd att när danskarna då försöker storma Malmö, där von Fersen står med svenska soldater, kanske 1500-2000 mot 15 000 danska soldater, som anmäler sig alltså stadsbefolkningen, stadsmilisen, som helt enkelt hjälper till att försvara sin stad mot danskarna. Det har man inte sagt att man försvarade den svenska besittningen, men man ville inte ha den här plundringen. På vintern samma år, den 4 december 1676, står det slag som skulle kunna ha avslutat kriget. I ett av Europas värsta blodbad någonsin, utanför Lund, slaktas 9 000 svenska och danska soldater på en enda dag. Nästan hälften av trupperna stupar tillsammans med oräkneliga civila. Ingen av kungarna erkänner sig besegrad, men Kristian den V reser hem till Köpenhamn. Det här monumentet står på platsen för slaget, på en äng mellan dagens motorvägar. Som flera av de här krigen mellan Sverige och Danmark, så ser vi en grymhet och en bitterhet som nästan inte har paralleller någonstans annars. Det är fältslag där hälften av deltagarna stupar. Vi kan jämföra med det största slaget under 1800-talet. Det står mellan Preussen och Österrike vid Königsrätt. Där det är en 500 000 man som slåss, 67 000 stupar under dagen. Slaget vid Lund har vi 18 000 soldater, varav 9 000 stupar på dagen. Det visar någonting av intensiteten i det här. Och det här är ingenting man kan tvinga fram med hugg och slag eller något annan form av tvång eller religiöst tvång. Utan det här är en bitterhet som genomsyrar de här arméerna som brakar ihop genom århundradena. Och som då färgar av sig naturligtvis på det här lågintensiva snapphanekriget också. Norr om slätterna, i skogslandet, pågår snapphanarnas gerillakrig. På uppdrag av danska kungen slår de mot transporter av soldater och materiell.
till den svenska hären. Och de är framgångsrika. En av förklaringarna är att man har ett vapen som är betydligt bättre än de musköter som de svenska soldaterna är utrustade med. En flintlåsbössa med räfflad pipa som tillverkades av smederna i Göingetrakten. Ja, svenska armén var ju utrustad uteslutande med flätbara musköter. Och de här Göingebössorna som man använde, de var alltid räfflade. Och de hade en oerhörd överlägsen träffsäkerhet på par hundra meter i alla fall. Medan muskötens träffsäkerhet var nog begränsat till kanske 50, 40, 50, 60 meter att få en garanterad träff. På Ekerö utanför Stockholm gör Magnus Wiberg kopior av 1600-talets vapen. Av den svenska arméns musköter och av Göinge-räfflan. Ja, den här har jag ju alltså tillverkat i min smedja här. Och den här bössan, den gav mig alltså respekt för hur man kunde skjuta med den. För att jag träffade en måltavla på 80 meters avstånd inom en cirkel ungefär av en kaffekopp. Och det som jag tycker är fantastiskt är alltså hur man förr kunde tillverka en sån här bössa med de enkla metoder som fanns, de enkla redskap. Man hade inget ljus, man stod i en kall, dragig smedja. Maskinerna var enkla och handgjorda. Man gjorde vapen som var mycket träffsäkra. När svenskarna då kom på etappvägarna genom Skåne så var man oerhört rädd för överfall, helt enkelt, grillöverfall. Så man röjde på ömse sidor om de här ridvägarna eller körvägarna. Och man säger på busslängds avstånd. Och då kan man tänka sig då en musköt kanske 50 meter. Men när det gäller snapphanevapnen så kanske man fick röja 100-150 meter. Så det såg antagligen som kraftledningsgator de här vägarna på 1600-talet. För att undvika då att bli beskjuten med de här vapnen. Här och var i skogstrakterna finns platser som enligt sägner varit tillhåll för snapphanar och friskyttar. I norra Skåne, längs Hallandsåsen, finns otillgängliga raviner och täta skogar. Och här, norr om Rösjön, ligger en märklig bergsformation som i folkmun kallas för snapphanestallarna. Det här var sannolikt en ganska stor bas under skånska kriget, där en större grupp grilla män och kanske deras familjer höll till. Och anledningen till att det kallas snapphanestallarna kan vara att man, när det begav sig, helt enkelt byggde ett snedtak från den här bergsåsen här uppe och så ner till andra sidan. Det var rejält höga träd, antagligen det var frågor om 20-30 meter långa stockar, så att man kunde alltså husera då dussintals hästar och kunde stalla dem här. Möjligtvis hade man med sig andra djur också. På östra sidan här så har vi en djup ravin och det är helt omöjligt att ta sig upp för den. Alltså man får ha alpin klätterutrustning för att komma upp. Hur man än har burit sig åt det från svensk sida så har man aldrig kunnat klämma åt dem här. Så det här är ett ypperligt lättförsvarat fäste med bra möjligheter till att stalla djur och alltså förvara förnödenheter torrt. Det finns många berättelser om snapphanarnas aktioner under skånska kriget. Under en attack mot en svensk transport lyckades man stjäla Karl den XI:s sigill. Med hjälp av sigillet förfalskade man ett kungligt brev till den svenska kommandanten för Helsingborg med order att kapitulera till danska armén. Det falska brevet smugglades in till borgen och försvarstornets kärnan. Och den som under hot tvingades att leverera brevet var frun till den svenska prästen i Helsingborg. Kommandanten fick brevet och läste det. Den svenska truppen kapitulerade och tornet hamnade i danskarnas händer.
Kommendanten undgick med nöd och näppe att bli avrättad av Karl den XI, som fick ge sig eftersom sigillet faktiskt var äkta. De skånska snapphanarnas insatser för den danska saken finns beskrivna i det danska riksarkivet. Här finns brev till generalerna i Köpenhamn från skånska friskyttekaptener som Simon Snapphane, Lille Mats, Jeppe Bossom och från Hans Severin, som var en av de få som överlevde tvångsrekryteringen till de svenska krigen. Hans Severin vann Ystapåg som under det första kriget mot svenskarna runt 1660 så blev han skickad över till Baltikum och typ tvångsarbeta för svenskarna. Sen när kriget bröt ut igen runt 1675 så rymde han från svenskarna och begav sig in på egen hand till Köpenhamn och anmälde sig här till general Arensdorf som satt här i någon av de här byggnaderna. Och då gav Arensdorf honom i uppgift att skapa ett friskytteförband i Skåne. Som han då gjorde, han åkte över och skapade det här förbandet. Och stred sen under hela det skånska kriget, från 1675 till 79. Och var en av de främsta friskyttarna. Men sen blev han tagen av svenskarna utanför Ystad någonstans. Han låg i en källare och läste tidningar. I svenska Mercurius kan man läsa om hur Hans Severin åkte fast. Ett vårt parti som utgick från kungliga lägret skall ej långt från staden 30 snapphanar i en by anträffat hava. Största delen nedgjort och några tillfångatagit. Bland dem som slagna blevne har varit en kapten hos vilken man en tryckt tysk avis funnit hava. Det var någon som hade skvallrat på honom då. Och den danske, jag tror det var Merheim, som var en av de högsta militärbefälen i Skåne för Danmark då, som gick till svenskarna och bad för hans liv och sa att han var en av Danmarks bästa krigare. Och bad att han åtminstone skulle få en värdig död. Men det tjänade inget till, utan han blev då torterad på det värsta sätt tills han dog. Och han är väl en av de mest kända och som det finns ganska mycket bevarat om i arkiven. Hans dom finns bevarad i rättegångsprotokollen. Severin skall spetsas levande. Inte invärtes utan mellan hud och rygg, genom nacken. Sedan sättas på pålen, fötterna spikade och händerna bakbundna under en galge. Med rep om halsen, icke tilldraget. Namnet anslaget på pålen. Karl den XI är rasande på snapphanarna. Avrättningarna som pågår för fullt är en del av en plan. Att för gott göra sig av med dem som är mot den svenska kungamakten. Trots att de är svenska medborgare. Kungen bestämmer sig för att statuera exempel och att göra det med Örkeneds socken norr om Kristianstad. I vintermörkret 1677-78 så satt Karl den XI på sitt vinterläge nere vid Trolle-Ljungby. Tillsammans med sin stabsledning. Och där skapade man planen som hette och heter i alla papper. Snapphanas äntliga utrotande. Och det visar ju vilken inställning han hade till människorna här uppe. Det var alltså odjur som skulle utrotas, precis som råttor och annat elände. Och det planlade han i detalj tillsammans med sina officerare. I Riksarkivet i Stockholm finns kungens order till överstelöjtnant Gustav Hedefelt. Angående snapphanar i Göinge härad. Och där kan man läsa att när han till Örkened kommer... När han kommer till Örkened, där inte bara snapphanarna lär ha tagit sin största tillflykt, utan också andra har rövat och förargat, så ska han i hela socknen hugga ner alla män som kan bära gevär. Han skonar bara kvinnor och barn. Kungens löjtnant Nils Skytte berättar om överfallet som följer. Den 22 april gick vi med order att uppbränna hela Örken socken samt att ihjälslå allt manskön mellan 15 och 60 år.
Jag och mina utkommenderade brände efter min specifikation Kärraboda, Rövatorp, Smålatorp, Månstorp, två möller och ett hus. Därtill en gammal bonde som halshögs. Om natten låg vi i Lönsboda. Den 23 april. Efter specifikation upprände jag med mitt parti Greveboda, södra och norra Hajhult, Trölsatorp, Tjufön, Rumpebo, Kättebo, Hundsbo. Men aktionen blir ändå ett misslyckande. Ryktet har gått och invånarna i Örkened har flytt ut i skogarna. Alla gårdar utom två bränns ner av den svenska militären. Ja, jag är bestad vid kassa idag. Jag har, eftersom jag är ättling till Peder Pedersen vid Loshultsgruppen så är jag rätt rik ibland. Så jag har en femhörning och den mannen som var här väckte då en väldig uppståndelse i Örkenes socken. När Gunnar Sträng införde 500-kronorsedeln då skrevs det protestbrev av Örkenesborna och sa att den sedeln vill vi inte ha. När jag fick reda på att Riksbanken skulle ge ut en 500-kronorsedel med Karl XI som hade skövlat hela Örkenes socken, det är klart att man blev förbannad, att man känner att man måste göra någonting. Och det var då jag bestämde mig för att skriva denna skrivelse till regering och Riksbank. Jag ville inte ha en folkmördare på 500-kronorsedeln. Det sjove er jo, at de store svenske krigerkonger, de erobrer jo Balkan og det halve Rusland og Tyskland og så videre. Og så erobrer de altså også Skåne. Og alle de andre erobringer, som de fire 1600-tallets fire svenske krigerkonger foretog, de er jo alle sammen leveret tilbage til de områder, som de nu hører til, undtagen Skåne. Skåne er som det eneste erobring fra krigerkongernes tid forblevet svensk. Det er jo over 1000 år, som vi har en gemensam historie med Danmark. Og det er meget mærkeligt det her, at man nu ikke har kunnet beveka nogen oppe i Sverige om att detta tillhör vår historia. Vi har med andra ord fått Mälarlandskapens historia och Mälarlandskapens kungar, krigskungar, som våra egna. För som skolbarn så levde vi och hyllade Gustav II Adolf som en hjälte. Vi visste inte att han aldrig var kung här. Vi visste inte vilka våldsdåd denna förfärliga människa har gjort skyldig till här. Och det är likadant med Gustav Vasa, Erik den 14, Johan den 3, Karl den 9, hela raden av sådana despoter har hemsökt det här landet med krig och plundring. Landet är förött och utplundrat. Våldet urartar och hatet och bitterheten växer. Bönder, snapphanar och soldater tar det som finns att ta från de få som har något kvar. Till slut kapitulerar de danska generalerna i sankmarkerna utanför Kristianstad. Året är 1679. När återtåget nu börjar begår danskarna sitt andra stora misstag. Längs hela vägen genom Skåne, på väg tillbaka mot Helsingborg och Danmark, bränner de landet. Gårdar och torp, slott och åkrar. Inget ska finnas kvar för svenskarna att ta över. Och delvis därför är det just nu, under det danska återtåget, som Skåne blir svenskt på allvar. Man var naturligtvis utledd på krig, man var utledd på att få gårdarna brända, man var utledd på att drivas iväg. Och man kanske valde det minst onda av två onda ting i det här fallet. Men det innebar att snapphanerörelsen förlorade sitt stöd ute i bygden.
på svenskningen, att den går mycket hårt i Sverige. Det, vi kan ju se att det där sker i 1709, da danskarna vänder tillbaka, så blir de inte mottaget med jubel som de blev det i 1676. Skåne är ett av de få exemplen i världen där en militär makt har integrerat en region. På grund av skolegång, på grund av prästernas konstante belæring om att man ska vara svenskar. Och så för de danskarna uppförde sig ohängsmässigt vid tillbaketräkningen från Skåne, så är stämningen svingad runt. Man ska komma ihåg att Danmark var en totalitär regim med europeiska måttmätt också, ett feodalt samhälle med mycket, mycket hårda regler där de lokala godsherrar och andra hade stor makt över befolkningen. Svenskarna som hade upplevt ett otal bonderevolter, man var mycket mer försiktig med hur man behandlade då den lokala befolkningen. Skåningarna gav samma rättigheter som övriga svenska befolkningen. Man kan tänka sig att en del upplevde den här friheten som någonting positivt. Naturligtvis så var det ju så att de här människorna, till exempel Örkenreds socken som då hade bränts och härjats av svenskarna, inte hade hållit med. Men i det stora hela så lyckas ju det här som britterna kallar för hearts and minds, när man vinner över lokalbefolkningens sympatier på sin sida genom att uppträda mjukt. Kontakten mellan Danmark och de förlorade östra landskapen stryps helt efter kriget och i praktiken under nästan 200 år. Den skånska adeln tar plats i svenska riddarhuset och Karl den XI delar ut pardonsbrev till de som bestämmer sig för att bli goda svenskar. När Danmark än en gång anfaller Sverige i början av 1700-talet händer ingenting. Snapphanarna är avrättade eller har bytt sida och inget stöd finns längre att hämta från befolkningen i det som en gång varit östra Danmark.